att man är med snabbt tänkt vet när då händer det, då sker det inga. Du har ställt dem på ett ställe sätt som gör att den bara kommer välta liksom. Hej hörni och varmt välkomna tillbaka ska ni vara till en helt ny video. Jag fortsätter där jag avslutade den förra. Vi är på väg in i Åhus där vi ska spendera natten. Det blir ett snabbt stopp. Det är lite det vi gör här nu. Det var ju liksom ett snabbt stopp på Öland och sen blir det ett snabbt stopp här. Och dit vi ska, det är ingen mindre än Åhus. Det sa jag precis. Det sa jag precis. Så att det är du, Cale, egentligen som har flera polare här. En av hans kompisar har typ en, ja det är en restaurang, bar, alltså ett riktigt nice ställe som ligger precis vid vattnet, som heter Baron. Kul va? Bar, och han som äger stället heter Aaron. Baron. Fyndigt hörni. Vi ska dit ikväll, oklart om vi hinner käka där. Men fokus kommer mest troligt kanske bli på någon bärs eller sådär. En och annan. Alltså du älskar greven så jävla hårt. Fan kände det. Skulle åka med han till Marbella då. Yes hörni, nu rullar vi in och nu ska vi bara duscha lite snabbt och fixa oss. Och sen så blir det Baron. Okej hörni, jag är nyduschad. Jäklar vad det behövdes. Alltså jag känner mig så jävla ofräsch. Jag har inte duschat på hela dagen utan det blev ju ett dopp som ni fick se. I förra videon dock. Så att jag behövde verkligen den här duschen. Vi är på plats där vi ska sova i Åhus. Vilket är det en av Cales kompisar som har en stuga. Och han hade ett litet uthus med liksom dusch och toalett och allting. Så han bara, men gud ni får sova här. I bakgrunden här ser ni en så jävla söt. Säng. Och nej men det här är dunder. Det första jag tänkte på, hur fint sängöverkast. Alltså det är så gulligt här. Superduper mini liksom. Oh hello. Nu är vi på väg. Vi är på väg till, restaurangen. Till Baron. Så vi ska dit och käka nu. Köket stänger om 20 så att det är lite brådig så vi vet inte riktigt vart vi ska. Men det här löser sig. Vi ses på Baron. Hörni vad jag glömde bort er igår. Jag ber så hemskt mycket om ursäkt. Men jag träffade liksom flera av Cales kompisar igår och jag kände så här: vloggkameran, nej. Så att jag filmade bara lite där när vi var på den där hamnkrogen, käkade lite och sen så körde vi faktiskt en liten festkväll. Men nu har vi tagit oss hela vägen en timme ifrån Åhus till Malmö. Här har jag varit förut, jag gillar Malmö. Men jag är livrädd att man ska bli skjuten på gatan eller någonting. För det är så jävla mycket skottlossning och grejer här. Men vi har checkat in på hotellet, vi bor på ett ställe som heter Malmö Live. Inget sinnes hotellrum liksom, men det duger. Vi har en jävla view i alla fall, det är vad vi har. Litet badkar. Jag tror fan i mig att vi kanske kommer ta ett litet bad ikväll. Ja, vi får se. Och här är viewn jag talar om. Man får ju lite höjdskräck alltså. Jesus Christ. Men hörni, nu tänker jag faktiskt, jag ska packa upp lite, jag väntar på Cale, han är och parkerar bilen i
garaget. Vi har precis mött upp hans lillebror Kasper. Det är första gången jag träffar honom, så det ska bli jättemysigt. Vi gör det dock jävligt tight med tid, så vi ska typ sätta oss, kanske ta en bärs eller något på en utservering. Och sen ska jag möta upp min tjejkompis Linda och hennes pojkvän, och vi ska käka middag ikväll. Och det är klockan 19, klockan är snart 5, så att jag vet inte hur vi ska få till det här. Hur vet man att man är i Malmö? Jo, man köper falafel för 35 spänn. Alltså, vad är det som händer? Nu står vi här vid, nu såg man inte, Gula kiosken tror jag heter, som tydligen ska ha skitbra falafel. Alltså 35 spänn för en falafeljävel, förstår ni hörni? Nu ska jag smaka den här falafeln, jag hoppas den är dunder. Bästa falafel! 35 spänn, helt jävla sjukt. Vi sätter oss här då. Linda bor tydligen rätt över gatan, så hon ska komma ner och säga hej. Mm-hmm. Var det gott? Mm. Jag vet inte vad jag fick för såsen nu, men det var någon blandat då. Vi ska också äta middag om 2 timmar, och så tycker vi en fet falafelrulle nu. Vad bra. Vad jag har. Fy fan vad gott. Ja hörni, det här får absolut godkänt. Oavsett om det hade smakat skit, så hade jag inte brytt mig för 35 spänn alltså. Dags att flytta till Malmö. Alltså jag kan inte förklara liksom med falafeln, den är, alltså den är så krämig. Alltså man känner ju att den liksom, det är inte någon torr falafel som de har bara så här fryst och stekt på. Alltså den är, alltså det här är bra skit, alltså man känner ju liksom kikärtorna. Mm. Kolla. Hej! Ja, men där är hon ju! Hej! Sätt dig ner, kom Linda Backman. Sitter jag och bloggar? Ja, det kan jag göra. Okej, då gick jag helt ensam här i Malmö. Cale skulle strosa vidare med hans lillebror lite. Jag måste hem och fixa mig, för att som sagt vi ska mötas för middag om en timme. Jag ska duscha, tvätta håret, sminka mig. Ja, ni vet. Hon är tjej liksom, det tar sin tid. Jag testade ju när jag var i Malmö för något år sedan Värnamo falafel. Jag tror att Mustiga Mauri bland annat la ut att det var den bästa, plus att det ska vara Sveriges bästa. Och den var brutal. Den här, biter för lite sås liksom. Men som sagt, det är middag om en timme, så då får jag i mig mer mat. Men det är väldigt fint i Malmö här i alla fall, alltså, titta. Det är här vi bor. What a beautiful day, hörni. Ja. Jag tänker inte på mig, jag ska inte vlogga. Hallå? Jag beklagar hårtorken i bakgrunden. Hörni, jag är färdigfixad. Däremot så hann jag inte att tvätta mitt hår. Jag hann inte tvätta håret, men så får det vara hörni. Så att jag satte upp det bara i en stram liten knut. På mig har jag en blazer, en kort blazer från Naked. Ett par cykelbyxor och ett par sandaler. Bättre än så här blir det inte hörni. Åh jävlar vilket glow. Jag måste ta en selfie. Vi ska nu på restaurangen, jag kommer inte ihåg vad den heter, jag berättar på vägen. Och sen så ses vi där hörni. Fattar inte hur jävla svårt det ska kunna vara att passa en fucking jävla tid alltså. Jag har hetsat sönder henne i en timme nu, vi ska träffa dem om en timme. Hurry the fuck up. Nu är vi här. Försenad, ja. Då var vi sena, men på väg. 5 minuter från restaurangen. Jag vill att du säger en sak Cale när vi kommer fram. Jag vill att du säger så här: gud förlåt hörni, det är verkligen mitt fel att jag vi ser. Ja men chilla, jag tänkte säga det, men nu kommer du dra ur. Jag skojar. Ja. Ska få höra sanningen, och sanningen är? Sanningen är att det var på grund av mig. Då är det här vi ska avnjuta en middag. Här har vi en drink för Mallan. Vanilj smaksatt tequila. Jag är ju lite sugen på de här tequila drinkarna då. Den är där eller den där? Jag vet inte. Alltså jag vill så här, jag vill inte att det ska vara, den känns lite dessertig typ den längst upp. Jag tycker den är mest kramad. Jag skulle rekommendera någonting till kameran. Ja, så okej, okay. Det är så vi tänker. Vet du vad? Ta den med mest liksom drag. Men jag, alltså
Alltså jag rekommenderar den strax. Och den är lite som en Solero-glass, om ni minns den. Ja, men det är ju lite sliskigt. Vet du vad, vi tar den andra. Kabab och chili? Ja. Nej, jag tar den du rekommenderar. Ja. Vet du vad, jag såg inte att det var en margarita, den där lilla rackan. Ja. Den andra, jag vill ha den istället. Du vill ha margarita? Ja. Men då gör vi så. Tack, hitta jobbigare människor. Yeah. Vart är vi? Jag försökte säga namnet på restaurangen. Men jag kan inte heller ut. Marie Antoinette. Det är någon dansk. Nej, det är fransk, mannen. Det är fransk drottning av något slag. Ljug inte för YouTube. Fransk drottning. Det låter dunder. Frankrike. Yeah. Okej, låt oss beställa lite käk. Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days. Här har vi en GT gjord på Härnygin, det vill säga hometown. Det är både mig, Kale och Linda. Så där, jag har ingen aning om jag ska dricka, jag är lite så här små bakis, så jag säger vill dricka något gott. Men jag tycker typ inte GT är så nice. Men snälla. Alltså den här drinken liksom stör i mitt ansikte. Det är pink gin, den är helt klar. Oj, den här var jävligt fresh alltså. Jag tycker inte att tonic är så jävla nice. Men det är så här bäst typ. Vad dricker jag? Det är ginbas, grön chartreuse, fransk örtlikör. Du har lite luxardo, körsbärslikör också. Sen så har du har lite rosmarin. Du har lime, socker, äggvita, toppat med en pink grape. Alltså du är så sjuk. Ja, perfekt. Dunder, tusen tack. Jag bad om en stor, stark drink. Ja, fint ska det vara. Råbiffen är till tjejen. Till tjejen här. Till mallan. Oj, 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 oj. Och dra åt helvete, vad gott det där såg ut där. Men de där ja, ja. Vad tråkigt taggad jag är på den här alltså. Ja, skojar du eller? Riktigt trevligt. Riktigt trevligt. Alltså den här löjroms historien var ju inte tråkig. Nu är vi trötta. Imorgon ska vi till Göteborg. Så att jag tänker att vi ses imorgon när vi är i GBG. Alla fort på den här roadtrippen. Vi stannar ju typ på ett ställe en dag. Just det var GPS jag skulle kolla. Göteborg. 3,5 timmar säger den. Nej men hörni, vi lämnar Malmö som snabbt, hallå. Som sagt, det blir ett jävla snabbt stopp. Nu rullar bilen mot Götlaborg och Nicole Forsell. Så den börjar rätt ut i Gansen. Där borta ligger ingången, gubben. Åh, vad är det där för ny lyxshake? Salty caramel and cookies. Vad säger du? Jag kommer vilja ha en crispy no chicken med salladswrap istället för bröd. Crispy no chicken? Mm. Så det är alltså en kycklingburgare utan kyckling, eller? Alltså en fake kyckling. Fake kyckling. Jag vill ha en kycklingsallad. Hallå. Jag vill ha en kycklingsallad. Jag skulle vilja ha en crispy no chicken burgare med salladswrap. Nej, men skicka med en extra vatten på den bara så är vi klara där. Ursäkta? Ta en extra vatten bara så är vi klara där. Ja, absolut. Ursäkta. Skulle du ta den friterade?
Någonting extra. Du, är du kvar där? Ja. Kan jag ta en extra kyckling på den? Att du lägger till extra kyckling? Ja. Jävla kyckling! Sluta flytta dina fucking armar i mitt ansikte! Fucking tönt alltså. Slaska fram början nu, fan batterilampa. Okej, låt oss se om vi har fått rätt beställning nu då. Om kale till bena kan bli nöjd för en gångs skull. Vi har en kycklingsallad. Nej, crispy no chicken. I salladswrap. Det finns fan i mig inget godare alltså. Och den ser tyvärr så jävla torr ut bara. But here we have it. Jag tappade början och allting, Kale. Jag sa till dig att vi inte skulle köra. Fan i helvetes jävla kultsugeri alltså. Vad vill du att jag gör då? Ja, ingenting. This town. Kolla vem som har anslutit. Hello there. Are you excited? I'm very excited. I really need to take my clothes off. I'm looking forward to that. Loving this feeling of something new. Just right what I needed. Take me there. We can drive away. Oh yeah. Snälla, lever väl jag bäst? Livet. Alltså vart är det vi har hamnat? Alltså det är så jävla trevligt, det är pool, det är sol. Synd att klockan är lite för mycket. Klockan är liksom 16 så det är så här. Det är ju ingen brus. Satan vad ni mår dåligt. Ni mår så dåligt just nu. Ja, drick. Det är faktiskt slut här. Jag har ju tyvärr väldigt, väldigt ont i min rumpa. Jag vet inte om jag har sagt det, men jag och Kale. Nicole tycker jag är så rolig. Är jag din roligaste kompis? Ja, men jag och Kale, vi fick låna en cykel från klubben där vi var. När vi, ja men i onsdags när vi var i Åhus. Och Kale cyklar rakt in i en stor sten som var på vägen. Så att, alltså kolla det här låret. Såg ni? Alltså, det är så bra. Men då har man blivit någon slags bekänt. Tjena. Absolut, jag väntar så länge det behövs. Ta en GT och sen två vodka soda. Har du citronjuice? Ja. Dra i lite citronjuice i vodka sodan. Fyra eller sexa? Ja, vad fan är sexa säger jag igen. Vill du ha samma sak på vodka soda? Ja, det var den jag tänkte sexa på. Nej, nu får alla sexor. Bring it. Du ser på mig nu. Ja, jag är det. Tappade hennes palett. Ja. Tråkigt. Och då känner du att det är ett jättebra läge att filma istället för att liksom... Hej! Men det var inte meningen, fattar du väl? Ska jag låna lite kanske? Jag vill att du dansar grupp där nu, du får fixa det där. Du, vi har städerskor för det. Då var vi på väg in till stan. Var ska vi? Klippa bort det där. Varför jag så rädd? Så vi blev lite hungriga här så att jag bad Nicole beställa in en pommes. Då har jag en anlänt. Det är sjukt, alltså de där de är ju så goda. Ja de är jättegoda men det här är ju chips liksom. Ja. Jättegott. Men det här är inte pommes. I had a feeling you'd come back and save me. From all those lonely nights and heartbreaks. I feel misplaced without you. Why don't we go back to? Why don't we go back to? Never wanted to end it like we did. I guess shit happens for a reason. But it's like something feels different from back then. Why don't we
don't feel like waking up without you by my side. I still see your silhouette. Why don't we go back to, why don't we go back to. God morgon hörni, gud vad fräsch jag är. Jag ser faktiskt ganska fräsch ut, förvånansvärt. Idag är det lördag, vi är fortfarande i Göteborg. Vi är fortfarande på Sankt Jörgens. Vi har precis ätit frukost. Nu ska vi ta oss ett litet bad. Och sola i typ 45 minuter innan vi måste checka ut. From all my slip-ups and mistakes. And I'm just pointless without you. Why don't we go back to, why don't we go back to, never wanted to end things. Vi vill inte checka ut så vi kollar om vi kan, om det finns rum. Vi har... Men sluta. Okej, jag är jätterädd för dem. Det fanns lite sånt ikväll. Då var det dags att checka ut, tyvärr. Tack för den här gången, Sankt Jörgens spa-hotell. Okej, låt oss. Vi skulle åka och bada, men det finns inte en enda parkering. Klockan är 2, så det känns ändå så här ganska så... Bada, sola, grunt. Äta shit. We fucking made it. Nu är vi i fiskhamnen, eller fiskbäck. Fiskebäck. Ska vi bada? Nicole, jävla vinnare, har med sig kuddar så vi kan sova. Ja. För det har inte Nicole gjort i natt. Det är ju ett lite halvtrött gäng idag. Kan vi väl erkänna. Ja men titta, där har vi bryggor och grejer. Gud vad trevligt, ser man något? Men alltså gud, folk ligger, alltså det är verkligen... Alltså jag klipper hela vägen och folk ligger liksom på alla olika etage typ. When we wake. Birds and see the sun. Vilket fint ställe du har tagit oss till. Tack. I really like it. Welcome to the West Coast. Let's go for a bath. Jag har inte köpt en cider på typ 8 år. Men det kändes jävligt aktuellt just idag. We have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. You and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Kommer ni ihåg de här? Är det nypon? Nypon, så liksom... Ja, hur fan gjorde man? Man liksom tryck typ sönder den. Och så liksom hädde man. Det är liksom, det är något pulver som kliar sönder typ. Ja, man tog pulvret liksom innanför tröjan på folk för att det kliade liksom. Var det bara vi idioter från Härnösand som gjorde det eller? Kommentera gärna. Nu ska vi lämna. Det är dags, kasta in handduken. Nu ska vi bara hem och svira om lite. Sen ska vi iväg på en middag. Vad heter det nu igen? Skanshåp. Som hade copy-pastat Sturehof. Alltså verkligen. De har samma kläder på sig när de jobbar och allting. Nej, men det hade de ju igår också där vi var där. Ja, det är typ de två ställena. Alright. With you and I, the future is bright. Okej hörni, vi är på väg, nu har det varit ett litet uppbrott här, men vi är på väg till restaurangen. Alltså nu till exempel, nu är det ju ännu mer jobbigt. Vi pratar precis om att jag har en ganska spexad outfit på mig. Och jag bara, det enda som är så här drygt är, jag gillar uppmärksamhet och när folk kollar lite. Men när alla vänder sig om, då är det lite drygt så här. Nu kollar folk ännu mer när jag också går med en vloggkamera, för då tänker de att she's famous. Och då säger jag så här, not yet. Ni kanske vill se min outfit. Hallå, karamellen. We don't need no more. Even in the hard time. You and I can weather any storm. Extremt fint. Jättefint. Ja. Men jag får ju alla blickar nu ju. Ja, det är den. Det är det. Både från killarna och tjejerna. Åh oh, nej. Men när vi går bredvid varandra blir det ännu mer blickar ju. Ja, men de är bara mot dig. Sluta! Nej, okej, inte bara. Så är det inte. Men som sagt, nu ska vi på det här Skanshof eller vad det heter. Vi är finally lite piggare och utvilade här uppe så. I'm staring through your window looking up at the stars. Up at the stars.
beställt är ostron. Och jag vill säga att jag inte gillar ostron, så nu har hon beställt ett extra till mig. Ska vi se first impression? Nej, det är inte first impression. Kan du göra den precis som den ska vara då? Ska jag bara hälla nu? Rätt i munnen, så tugga lite och slags. Du är livrädd. Okej. Ja, vet du vad? Det var gott, men sen fick jag någon riktig röd där. Men det är lite så här. See how much I want it, see how bad I need it. You gotta look into my eyes. Look into, look into, look into, look into, look into, look into, look into my eyes. Look into, look into, look into, look into, look into, look into. Så hörni, är vi mätta och belåtna. Jag sitter och dricker någonting som många tycker är väldigt äckligt. Vodka på is. Så jävla gott. Vi är mätta belåtna. Dryck har vi fått. Vi tänkte ta ett litet pitstop förbi Smaka, heter det, Nicole? Ja. Smaka. Tjena, tjena. Och sen får vi se hur länge ni får hänga med. Men jag tänker att på något vis måste man ju försöka runda av den här jävla videon. Men vi kanske gör det imorgon, hörni. Uff, hörni. Vi är hemma. Nu är vi tillbaka i lägenheten och vi tänker att det blir en tidig kväll, eller tidig, klockan 1. Vi är ganska slitna från igår. Det blev några grogg igår, så att vi tänker att vi rundar av. Hörni, jag vet inte vad det här är för video. Ska jag fortsätta imorgon? Jag vet inte. Jag tror typ att våran roadtrip är slut imorgon också. Tusen hjärtligt tack för att ni har tittat på den här videon. Glöm inte bort att prenumerera, likea och kommentera. Ja, då är det dags för sängen. Ja, godnatt.